2002, VSK på Aråsvallen, mitten av juli 2002 mot Mjällby. VSK i anfall, bollen nickas ner till Jonas Botol. Skjuter bollen i mål i den första stolpen, ger VSK ledningen med 1-0. Här kommer Mjällby i anfall. En boll framåt och lite halvdåligt försvarsspel från VSK. Mattias Andersson kvitterar VSKs ledning 1-1. VSK i anfall. Och efter en närkamp så kommer Jonas Botold ner på kanten och hittar Peter Larsson som ger VSK ledningen med 2-1. I andra halvlek spelar Mattias Elisson fram och nick ner till Thomas Andersson som ökar VSKs ledning till 3-1. Här är vi i slutet av matchen och Mjällby har inkast. Och efter ett inlägg så nickar Linus Isberg in reduceringen 3-2, så matchen slutar.